Oh my god. I'm back. Hej allihopa. Vi börjar med att köra så här. Jag har förmodligen kommit in härifrån via någon konstig transfer från en videoblogg eller någonting. Vi har inte riktigt koll på vad fan vi sysslar med, jag och frugan numera. För att vi flyger runt hela världen och vi försöker hitta lite struktur här och var. Men vi tänkte vi skulle göra så här att eftersom jag skrev på Instagram för ett tag sedan att we're bringing it back old school, AV style, back in the gym, bodybuilding, fitness. Försöka få växa tillbaka några kilon som jag tappat. Försöka, jag vet inte, försöka en jävla massa saker i alla fall. Jag vill ändå innan vi liksom springer ner för den här vägen nu och tar allting för givet så vill jag prata till dig som inte vet vad det här är. Du som kanske har börjat följa mig sen Biggest Loser. Du som kanske inte har någon aning. Du som kanske inte bryr dig hur det ena eller det andra. Jag heter Mikael Holsten, jag är upphovsman till Aldrig Vila, aldrigvila.se, Restless Fuck Lagom, jag är gladiator, jag är tränaren i Biggest Loser och just nu så sitter jag i min lägenhet i Los Angeles, Santa Monica, California. Jag kom hit för ungefär 5 dagar sedan och försöker slira runt i allt kaos som det har inneburit att vara borta i nästan ett halvår härifrån. Förutom en sprängfylld brevlåda med massa skit och reklam och kataloger och räkningar och sånt. Så du vet, det är vänner också och det är folk som man springer in i dagligen här liksom. Man kollar till allihopa, kollar vad som har hänt medan man har varit borta. Vad jag brukar göra på de här PVO-snacken är att nu spelar jag in den lite fel, imorgon kommer jag spela in den rätt. Idag spelar jag in den, nu har jag kommit tillbaka efter träningen. Vanligtvis brukar jag spela in den här när jag innan jag sticker och tränar. Så då tar jag min pre-workout och dricker den och sen sticker jag och tränar. Därav namnet PVO-snack, pre-workout-snack. Vad jag även brukar göra är att jag brukar be er snällt. Där flashar det till på skärmen. Be er lite snällt ställa frågor till mig på Facebookgruppen. Så vill du kunna ställa frågor till de här snacken så går du in på Facebookgruppen aldrigvila.se-Mikael Holsten. Du behöver bara lajka den och så sen kan du. Eller jag tror inte ens du behöver lajka den för att få skriva kommentarer där. Då skriver jag så här, nu är det dags för PVO-snack, skriver era frågor här och så tar jag alla frågor. Till exempel nu har det blivit 27 kommentarer. Vi tar så många vi hinner och så sen kör vi igen. Så får du inte din fråga besvarad nu så ställ frågan nästa gång du får chansen istället. Jag kommer inte gå tillbaka till en gammal för då tar vi oss aldrig framåt. Right? Så gör ett nytt försök bara, det är det enda rättvisa jag kan komma på. Jag tar 5 frågor eller någonting och så sen kör vi vidare. Eller sen kanske vi snackar lite mer om vad som har hänt. Så hur länge har det gått hittills? Ser ni, det har redan gått 3 minuter av PVO-snacket, which is retarded. Då ska vi se. En liten smuts. Lite smuts där. Ja, som ni ser, det blir lite snack, lite sidosnack den här gången. Vi kör. Eddie Wennerström undrar, jag håller på att utbilda mig till PT på Safe Education i Stockholm. Det är verkligen jätteroligt och jag känner att jag hittar rätt yrke. Men har du några tips och knep för att vara en bra PT? Tack för all inspiration. By the way, Banana Toffee är förbannat god. Banana Skids varje dag, underbart under def. Banana Toffee är Aldrig Vilas protein som enligt mig är det godaste proteinet som någonsin har skapats. Smakar som Banana Skids, det godiset som ni kommer ihåg. Aldrig Vila är ju idag känt som att det är lite dyrare att köpa vårt protein och så vidare. Men när ni smakar och när ni ser innehållet och när ni tar reda på vad som sker i alla andra protein där ute så förstår ni nog varför det kostar som det gör. Oavsett, det är ett skitbra protein och det smakar gott och det är det som är det viktigaste med ett protein, tycker jag. Smaken är grymt viktig och man ska hålla på att dricka det väldigt ofta. Tips för att bli en bra PT. Jag har aldrig haft en plan med mitt sätt att bli PT. Jag blev ganska tidigt självgående och liksom fick fullbokat schema, vilket är det svåraste. Det jag skulle vilja rekommendera allihopa det är att se till att inte säga upp dig från ditt gamla jobb. Ha kvar ditt gamla jobb som trygghet så att du kan göra PT-biten. Väldigt konstigt ljus här. Ska vi se bara se om jag kan fixa det lite snabbt. Snälla låt mig fixa det.
Så där är jag tillbaka nu. Det verkar som att min mix stängdes av där. Fan, jag vet inte. Nu blir det all over the place. Killen ville ha i alla fall hjälp med personlig träning, så vi tar och hjälper honom med personlig träning. Och ser till att... Kan jag bara ha... Försöker bara hitta någonstans. Så att mitt headset inte stänger av sig. Annars är det här helt förgäves. Anyway, fuck, vi tar oss inte vidare här. Första frågan, det är så här det alltid är. Jo, hamnar du på ett företag som tvingar dig att liksom fokusera på säljbiten som personlig tränare också, så försök att ignorera det, för det kommer inte göra dig till en långvarig PT. Det kommer göra dig till en PT som är duktig på att sälja, och du gynnar därför inte PT-yrket. Så bort med den skiten. Ingen bryr sig om hur många 50-pack, 30-pack du säljer. Det är bara ditt bolag som gör det. Stor gymkedja som vill tjäna pengar, som vill ha in mycket pengar, som vill att det ska sitta pengar på kontot hela tiden. Om du träffar en kund så ska du vara jävligt ärlig och säga det att jag vet inte om vi klickar direkt, det skulle jag inte kunna avgöra, men jag vill ge mitt bästa. Så vi bokar en timme, hon eller han betalar givetvis för den timmen, och så får vi se hur vi gör det. Du får återkomma till mig hur du känner, och jag kommer ge dig ett ärligt svar hur jag känner. Så sen tränar en timme och så säger du liksom, fan, det här var ju skitkul, jag ser bra potential i det, jag tror definitivt vi ska satsa på att träna upp din styrka, eller vi kanske ska satsa på din smidighet, eller vi kanske ska satsa på atletisk styrka, fan, vi kanske ska satsa på fitness, kanske ska vi sätta dig på en fettreducering direkt, eller what the fuck, det spelar liksom ingen roll vad ni väljer. Och så sen ser du så här, och då finns det de här alternativen, och då kan man ta fram alla de här paketen om man nu vill det. Men var tydlig med att jag är här för att träna dig. Jag är inte här för liksom att vara en säljare, utan det där, jag vill inte blanda mig i dina pengar, men det här är den hjälpen du kan få. Vi får effektivast hjälp om jag tränar dig så många gånger i veckan. Sen får du avgöra. Jag tycker att det skulle vara jättekul att träna dig till exempel, och så sen kör vi därifrån. Så har jag alltid kört. Och det gick jättebra. Man måste vara ärlig, för det är liksom, det är det som varar längst. Sen går vi vidare till nästa fråga. Jana Klingström. Hej Micke, jag vill bara säga att du och Emily är en stor inspiration. Har provat många märken och tillskott under många år. Aldrig smakat något som smakar som era. Love it. Nu till min fråga. Jag som huvudmål går ner i vikt, och just nu fokuserar jag på att cykla 2 mil om dagen 5 dagar i veckan. Kör lite styrka. Är det någon idé att ta Gateway då? Jag tar redan Fusion Core varje morgon. Ja, absolut. Testa Gateway. Gateway är sjuk. Vad är då Gateway? Gateway är den här rackaren. Gateway Omega Version finns idag på mnsports.se. Vi har Axis Apple. Vi har Face Cannon Cola. Och det är våran pre-workout. Den här tar du innan träningen, och den här, om du till exempel ska gå ner och köra biceps, bröst, ryggen och så vidare, och känner lite kall och lite stel och lite så här, kroppen kommer inte riktigt igång. Det här är den här produkten som hjälper dig verkligen att fylla upp muskeln med blod. Så när du kör de här roddragen eller latsdragen, så känner du verkligen hur du expanderar, och du vet, du får liksom den här hållningen, och musklerna verkligen blir spänstiga och fyllda med blod, och det verkligen knastrar in i muskelfibrerna, expanderar, stretchar ut muskelfascian, gör plats för mer muskelvolym i framtiden. Med detta har jag även märkt att du får en rejäl styrkeökning. Du får större dyner att landa på när du liksom till exempel tar ner en bänkpress. Du liksom tar ner, den landar fint på bröstmusklerna. När du sätter dig ner i knäböjen så är rumpan och låren sprängfyllda med blod. Och det hjälper extremt mycket i styrketräningen. Så bara rekommendation och dens vägnar. Jag tycker absolut ska köra den. Vi tar en till. Rickard Larsson, hur känner du dig i din kropp nu när du har kört crossfit ett tag? Känner du rörligare och mjukare dina muskler när du kör vanlig träning? Crossfit har inneburit att jag har ökat min snabbhet, spänst, explosivitet. Jag har dessutom blivit mycket smidigare. Smidigheten kommer mycket genom mitt intresse för yoga och hur jag inkorporerade det i min stretch också. Så det har stor del i det hela. Kim Nevanis Lundgren frågar, eller säger, du sa att du förlorade en massa muskelvolym. Minns att du och Pansar mätte armarna på din stream live en gång. Då hade du kring 45. Kan du mäta igen nu för skojs skull? Ja, 50 centimeter ungefär. Nej, jag vet inte. Vi får se. Vi mäter när jag har kört ett tag. Zain Ivan Khan, hur fungerar extraction om cardio när den största delen av sin träning kombinerat med styrkepass? Effekten avtar eller gynnar även löpare? Långdistanslöpning skulle jag inte säga att extraction har så himla stor plats, men intervaller, backintervaller, högintensiv löpning definitivt. Extraction är vår återhämtningsprodukt.
Den dricker man direkt efter träning och det är enligt mig den absolut värdefullaste produkten vi har i vårt register, och det finns ingen produkt där ute som mäter sig med den. Så bryr du dig om din träning och att du återhämtar dig så att du verkligen tillgodoser dig allt jobb du har lagt ner, så måste du inse att det är värt pengarna att lägga på en post-workout-produkt. Det räcker inte med bara protein efter din träning. Du slösar värdefullt arbete som du lägger in i passet. Så kolla in Extraction. Den finns på alla grossister där ute, alla återförsäljare. Du tar en portion efter varje pass. Till en början kan det räcka med en halv skopa. Den smakar helt fantastiskt, och speciellt om du håller på med crossfit eller fotboll, basket, innebandy och så vidare, att du sveper en sån här laddning efter ditt pass, efter din träning, du kommer känna en helt otrolig effekt, att du är redo att köra igen. Nog om det, jag ska bara snacka lite snabbt om LA och så sen får vi återkomma till frågor nästa pivotsnack. Jag vet att vi inte hann med så många frågor, men jag trodde å andra sidan inte ni skulle ställa så många frågor. Så varför bilden är så jävla dålig här, det är för att jag glömde min superbra webcam hemma i Sverige, så jag fick springa på Best Buy idag och köpa en billig, jag vill inte punga ut 700 spänn på en ny webcam, så jag köpte någon billigare modell. Så jag hoppas det här duger. Så när vi har kommit till LA nu så har det varit väldigt mycket stress med allt som har varit här. Vi ska sälja, vi ska göra oss av med vår lägenhet. Den här lägenheten har ju stått tom i ett halvår ungefär när jag har spelat in Gladiatorerna och Biggest Loser. Så det funkar inte längre. Vi har ett enormt projekt i Sverige nu som kommer kräva att vi befinner oss i Sverige under hela den tiden. Och då måste vi stänga ner här. Så att det blir ett avslutningskapitel nu på LA och det blir stenhård styrketräning, 2 pass per dag. Jag har skrivit om det här på bloggen på allivilla.se, så gå in och kolla där. Nere i vänster hörni har ni de 2 senaste blogginläggen hela tiden, och ni kan även bara klicka på AV blogg där, så kommer ni in och hittar alla gamla inlägg. Just idag väger jag ungefär 100 kilo och jag äter som en häst och jag försöker liksom äta kopiösa mängder. Det är väldigt mycket potatis, väldigt mycket kött. Potatiskött, ris, kyckling och sånt. Ungefär 2-3 gånger per dag, stora mål. Och så sen om en månad ungefär ska jag kolla någonstans vart jag ligger, om det är dags, om det är värt, om det är att fokusera lite mer på cardio, få ner lite fett. Jag vill kunna presentera en sån snygg fysik som möjligt för er som följer mig, eftersom många av er har skrivit och sagt att ni är intresserade av det här. Och tack snälla för alla de stöttningarna ni gör. Ni är verkligen för snälla och... ja, jag hoppas också att vi kan plocka fram lite av den gamla fysiken som jag hade. Förhoppningsvis några kilo tyngre. Skulle vara jättekul. Mer om hur jag liksom kommer gå tillväga med träningen kommer alltid finnas på aldrigvila.se och på bloggen där. Jag har inte så himla mycket mer att säga. Jag tänkte jag skulle hålla det lite kort här. Vi får se hur vi gör med videobloggarna. Det är väldigt känsligt att filma på Golds tyvärr, så man kan inte bara hålla på och filma hur man vill. Du måste liksom ha tillstånd och det kostar pengar och de är lite anal av det. Men vi kanske planerar in några kvällsvisiter där och så sen filmar vi ett pass, så får ni se hur jag tränar idag och hur det ser ut när jag sliter och kämpar. Håll även utkik på store.allivilla.se. Där har ni Restless-kepsarna, ni har Restless-armbanden, ni har alla våra tillskott. Ni har även lite stickers som kommer vilken sekund som helst. Stickersen kommer vara en premie, så att den läggs till vid 3 olika nivåer. Så du kan välja en stickers vid varje grej. Stickers är ingen stor grej, men vi vill att det ska vara exklusivt ändå. Jag själv när jag var yngre, jag älskade att ha stickers. Jag älskade att ha stickers på ryggsäck, stickers på... nu är det populärt att ha det på laptopen och på iPhone och allting. Så vi har utvecklat några Fuck Lagom och Restless stickers som ni kan sätta vart fan ni vill på skinkan om ni så vill. Vi får se om vi säljer de här också. Det känns lite sjukt att ta betalt för en liten klisterlapp. Speciellt om folk ska beställa den och betala full frakt för det. Och det känns retarded. Men ni skrek ganska ilsket på mig när jag inte sålde armbanden separat förut. Så då började vi sälja armbanden. Så vi får se hur vi gör. Vad som är ett rimligt pris också. Men som det ser ut nu så kommer det bli en premie. Så att när du handlar för 500 spänn så får du välja en sticker. När du handlar för, och handlar för 1000 kronor får du välja 2 stickers. Så handlar du för 1500 får du välja en sticker till. Eller så köper du en sticker varje gång du bestämmer för att köpa någonting. Fyller snart på min nya storlek av Restless-tröjan också. Jag vet att det blir mycket snack om mina produkter, men jag älskar mina produkter. Jag är skitstolt över det vi gör. Och det är det som också finansierar mycket av det vi sysslar med här på Aldrig Vila. För att jag ska ha tid och syfte att berätta om min träning. Har jag inte det så får jag ju slänga tid på någonting annat istället. Då blir det mindre tid till sånt här. Det här vet jag att ni förstår. Och det är därför jag älskar. Som sagt, någonting jag skulle vilja be er om också, det är att ni faktiskt testar
nya Gateway Omega som jag köper på mmsports.se. Och har ni varit inne och köpt den på mmsports.se skulle jag bli väldigt glad om ni alla som har gjort det, snälla gör det här nu. Gå in och lämna ert omdöme på mmsports.se och skriv vad ni tycker om den här. Vi har ju för fan gjort en helt otrolig pre-workout här. Smaken är högsta klass. Det finns ingenting som smakar så gott som den här. Vi har alltså släppt en pre-workout som har en kolasmak som faktiskt är helt jävla otrolig. Folk förtjänar att veta om det här. Jag tycker fan det är på tiden att vi börjar skryta ordentligt om Aldrig Vilas produkter. Det är inte så jävla många som kommer i närheten av våran kvalitet där ute. Så om du känner för att vara lite schysst med mig, så gå in och skriv ett omdöme på mmsports.se just på Gateway Omega. Berätta för dina kompisar om den här produkten. Sprid att ni använder den på Instagram. Det är det absolut finaste ni kan göra just nu. Vi är i en väldigt hård och hårt konkurrerande business, och jag tycker att höga produkter med väldigt hög kvalitet, där vi är ärliga, vi finns till hands om ni har någonting att kritisera, vi lyssnar på er. Det här är alltså en produkt som är framställd inte bara med vad jag och min fru Emily tycker är bra, utan vi har tagit till oss av er kritik från Breach 1, Breach 2 och den första Gateway. Och det är alltså ni, vi tillsammans som har tagit fram den här, och det är för att ni gör er hörda hela tiden. Så snälla fortsätt stötta den här, stötta även våra proteiner och så vidare också, för jag tycker fan kvaliteten måste upp. Och idag är det tyvärr så här i den här branschen att det är väldigt mycket sabotage och så vidare. Så ju mer ni gör era röster hörda, desto tydligare blir det vart kvaliteten ligger någonstans. Tack på förhand för det om det är så att ni beslutar att göra det. Nu ska jag jobba vidare här, och så sen laddar vi om för ett nytt pre-workout snack på vanlig tid och innan jag sticker iväg och träna imorgon. Ganska bra flyt i rösten ändå. 100 kilos Holsten som ska träna rygg imorgon, så ja, jag ska träna snart ikväll också. Jag tror inte jag har något mer att säga. Det är väldigt varmt här inne nu. Jag tror det är min tröja som är väldigt varm. Vi säger så. Skriv om ni undrar någonting annat. Eller skriv när jag skriver att ni kan skriva. All right. Ni är helt suveräna i alla fall. Så tack för att ni stöttar Aldrig Vila. Och surfa in på aldrigvila.se. Kolla in alla sakerna där. Ni hittar mig på @avmholsten. Aldrig Vila M Holsten på Instagram. Följ mig där. Håll kontakt med mig där. Jag försöker svara på alla rimliga kommentarer då och då. Puss och kram allihopa.